Hell, it's about time. From what they've shown so far, could be dangerous. But he's tried his shot from long range. Mr. Banana! Nu försökte spela tillbaka till Dalarna. Jag tror det player! Gud, det var skönt. Vilken jävla däck! Jag åker mig själv. Jävlar! Kom igen, banana! Jävlar, vilket inlägg. Jag kände att han skulle komma också, jag låg där och högg. Jävlar, vad hände där? Jag vet inte fan, han snubblar. Bambi på halis. Ja, faktiskt. Jag försökte... Åh, det är så jävla bra, Jesus! Bullet. Taking on the defenders. He's got his shot off now. Oh! Jag missade bollen! Jävlar! Jag missade! Taking his own talent here to keep the ball. And he has got some support if he wants to just lay it off. Bra. Now they've got a chance in this part of the pitch. I mean. Vilken jävlar alltså. Fy fan vad snyggt. Jävlar. Vilken jävla inlägg. Black Pirlo. Va? Hur jävla retard. Good forward play from them. Tjubbar som spel! Åh, vad fint. Jävla boys. Det är där och filmar igen. Det är där och filmar igen. Sparkar på honom. Jävla härligt. Oh! Hur tar du? Oh! Skjut! Du ska fram! Jag har inte alla kollat straff. Ja, bra, han går på skott för fan. Kontring! Det tappar nog. Så lägger den mot dig. Oj. Jävlar, vad kontring är livsfarliga. Den var ju fan bra. Fan vad bra. Too good alltså. Vilken bon. Gå själv för fan. En banana för fan. Jajamän! Boys! Repair our mistakes! Håll i högerspaken. Nu är defense grabbar. Hockeytackling! Open eyes, baby! Vad fan har jag gjort nu? Kasta en pirra på en buss.
Ja, sen kan bara. Ja, men det var bra. Fy fan. Bra. Bra, det är det. Ja, det är bra. Ta lite jail time för straight det. Straight to jail, baby. Maska nu, boys. Ja, det är bra. Ja! Nu är vi den där jäveln, alltså. Vad fan, du är på boll också. Ja. Allt pass. Vad är det för jävla förget här? Bort med ja, det är bra alltså. Bort med skiten bara. Ja, men nu... Ja, fan vad bra.